Och nu ska vi prata diabetes och fullkorn. Så välkommen Mette Axelsen, näringsfysiolog och docent vid Göteborgs universitet. Varmt tack för att ni har bjudit in mig idag. Och jag litar till att ni delar min presentation. Precis Mette, det ska jag göra. En sekund. Så jag vill börja som sagt med att tacka arrangörerna för att ni har bjudit mig till att prata om fullkorn och diabetes. Jag är diabetesforskare och jag är nu ordförande i expertgruppen Mat vid diabetes vid SBU. Där vi ju tittar på mat vid diabetes stort och brett och hoppas komma med en rapport någon gång i slutet av vintern. Sitter också med i en europeisk grupp och skriver nya diabeteskostrekommendationer. Och jag vill redan i förväg tacka sektionen för diabetes i DRF som har varit med och gett lite synpunkter in till det här föredraget. Så då kan vi ta nästa. Mat vid diabetes det grundar sig ju mycket på samma hälsosamma principer som mat för den allmänna befolkningen. Och mycket av fysiologin som till exempel Rickard har beskrivit gällande tarmflora och annat är till stor del densamma. Men med detta sagt så är det väldigt viktigt att få fram exakta effekter vid diabetes så att patientgruppen känner att de får skräddarsydd information som gäller just för dem. Och forskningen på fullkorn inom diabetes är lite mer eftersatt än när det gäller den allmänna befolkningen. Och många gånger så har man använt proxynfiber som en markör för fullkornsintag. Och alkylresorcinol exempelvis har inte nyligen varit väldigt ovanlig i diabetesstudier. Men med detta sagt så kommer vi ändå att kunna se att det finns faktiskt väldigt mycket nytt och mer exakt som vi kan säga i kommande rekommendationer när det gäller fullkorn och diabetes. Och jag har här listat tre stycken översiktsstudier som har gjorts när det kommer till fiber vid diabetes 2013, 2019 och 2020. Och idag så ska jag fördjupa mig lite grann i den sista av dessa tre översiktsstudier. Den som heter Dietary Fiber and Whole Grains in Diabetes Management. Det är en studie som är till stor hjälp för oss för att ta ett kliv framåt när det gäller att vara lite mer exakta i våra fullkornsrekommendationer. De undersöker bland annat för första gången om det finns dosrespons samband som kan motivera var man ska sätta rekommendationen, alltså på vilken mängd. Och också om det finns data till stöd för att kunna säga att det är ett orsakssamband mellan fiber och dödlighet exempelvis. Så nästa bild, tack. Så i den här studien så tittade de igenom allt som hade publicerats fram till 2019 och man fann då två stycken observationsstudier. En gjord på patienter med typ 1 diabetes och en med typ 2 diabetes. Och i båda studierna så var det representerat från många europeiska länder och det var cirka 8000 personer totalt sett som deltog. Och man fann också ett stort antal randomiserade kontrollerade studier på fiber, antingen i form av supplement eller livsmedel. Och det var väldigt många, det var väldigt varierande vilken typ man hade tittat på. Men där hade man tittat på metabola riskfaktorer. Så nästa bild, tack. Så vi inleder med resultat gällande totaldödlighet. Och på den vänstra axeln i grafen så ser ni då den relativa risken för död av alla orsaker. Och det är då satt i förhållande till intaget i den lägsta kvartilen som är 19 gram per dag. Och 19 gram per dag är då satt till 1 som man säger. Och när man sedan tittar då på grafen så ser man dels sambandet med totaldödlighet vid ökande intag och också konfidensintervallen, de grå strecken
som är väldigt, väldigt viktiga. För det är bara om de ligger under 1 som man kan säga att det är en signifikant effekt. Och som ni ser sträcker sig intaget upp till 35 gram. Och det man fann, det var en 35% reduktion i dödlighet av alla orsaker vid intag av 35 gram fiber per dag jämfört med 19 gram per dag. Och man såg också ett tydligt dosresponssamband. Nästa bild, tack. För hjärt- och kärldödlighet, och då är det ju samma typ av bild som i tidigare slide. Där var det då tyvärr för få dödsfall, eller man kan ju inte säga tyvärr, men det var ju bara 2 studier att basera resultaten på, så det blir av relativt få dödsfall. Och när man då börjar titta på olika orsaker så blir det för få för att få den statistiska styrka som behövs. Och som ni ser på konfidensintervallet så sträcker det sig nu över 1, innebärande att även om trenden är precis densamma som för totaldödlighet så är det ännu ett för litet dataunderlag för att det här ska vara signifikant säkerställt resultat. Nästa bild, tack. Då kommer vi till de metabola effekterna av kostfiber, alltså effekter på riskfaktorer. Dessa har då slagits samman i så kallade metaanalyser. Och till vänster i den här tabellen så ser ni alla de olika variablerna som har undersökts. Och i kolumn 2 ser ni hur många studier som ligger till grund. I kolumn 3 så är det hur många deltagare totalt sett. Kolumn 4 det är indikator på variation. Och i den sista kolumnen längst till höger så ser ni effekt. Och generellt så kan jag säga att det är ganska små effekter när man slår samman data på det här sättet. Men det blir signifikanta resultat på alla variabler egentligen utom HDL och blodtryck. Och just detta att det är relativt små effekter, till exempel viktminskning på 0,5 kilo och så vidare, beror delvis på att precis som Rickard sa så är många av de här studierna egentligen designade för viktstabilitet. Det kan också vara så att det är stora skillnader mellan att vissa har metabola fibrer, det vill säga de lösliga, och andra har bara ren vetefiber. Och så är det också väldigt olika doser. Så det är ganska fantastiskt att man trots alla de här sakerna som så att säga underskattar effekten av kostfiber, trots allt kan se signifikanta resultat på i stort sett alla de här variablerna. Och om vi då går till nästa bild så tittade man specifikt på effekten utav att öka fiberintaget på HbA1c. Och för att finna ut av om det finns någon brytpunkt där man har den optimala effekten på HbA1c som ju är en av de absolut centrala variablerna inom diabetes. Och eftersom alla hade olika doser och så uttryckte man sig i termer av procent ökning i förhållande till vad man hade liksom vid kontrolltidpunkten. Och man fann då att ett optimalt intag utav fiber ligger på cirka 75% ökning i förhållande till ett vanligt intag. Och om man baserar sig på ett vanligt intag, att det är cirka 20 gram per dag, så innebär det ett intag på cirka 35 gram per dag. Nästa bild. Implikationer då för diabetesbehandlingen. Ja, precis som Rickard sa, väldigt glad att vi hade denna eminenta introduktionsföreläsning, så är det ju så att den större delen av fiberintaget kan ju härröras till fullkornsprodukter. Men såklart så speglar det till viss del också baljväxter, grönsaker och frukt. Och även om det saknas data för enbart fullkorn vid diabetes så talar ändå dessa data så tydligt att
fullkorn är en viktig del av, i kosten för personer med diabetes, precis som för befolkningen i övrigt. Och de entydiga resultaten tillsammans med dos-responssambanden tyder på ett verkligt orsakssamband mellan kostfiber och för tidig död. Och dessutom har de gjort många analyser och sett att det här är giltigt både för personer med typ 1-diabetes och typ 2-diabetes och också oavsett vilken typ av behandling man går på. Så det här är väldigt generellt. Nästa bild. Och jag går nu lite grann i förväg på vad vi kommer att se i kommande europeiska kostriktlinjer. De presenterades vid det europeiska diabetesmötet i höstas och förväntas publiceras nästa sommar. Och rekommendationerna kommer att lyda enligt de här punkterna till vänster, det vill säga att personer med typ 1-diabetes, typ 2 och prediabetes ska uppmuntras att konsumera naturligt fiberrika livsmedel. Kostfiberintaget ska vara åtminstone 35 gram per dag. Och bra källor till fiber är minimalt processade fullkorn, grönsaker, baljväxter och hel frukt. Så hur går då detta ihop med bra blodsocker efter måltid, undrar kanske vän av ordning. Många gånger så ser vi har också sett det i egna studier, att personer med diabetes, trots att de uppmuntras att äta mer fullkorn, så finns det en utbredd rädsla för ett ökat kolhydratintag. Att de upplever eller tror sig uppleva att blodsockret blir sämre. Och dessutom, som vi vet, är ju lågkolhydratkost ett väldigt utbrett fenomen idag som kommuniceras både till viss del via experter och även av många lekmän. Då gäller det att ta stöd i vetenskapen igen. Och det finns många studier som har sammanställts där man har tittat på om ett högre kolhydratintag leder till högre HbA1c. Och det gör det inte. Det kan ha att göra med faktorer så som att man får en ökad insulinkänslighet. När man äter mer kolhydrater och får mer insulin i systemet jämfört med när man äter mycket fett. Och så hur som helst så finns det inga data som tyder på att ett ökat kolhydratintag, om det skulle medföra det, skulle vara någon fara. Och likaså finns det inget stöd för att en lågkolhydratkost är gynnsam i det långa loppet. Det är den tidiga fasen man har sett vid typ 2-diabetes, att det kan ge en snabb viktminskning. Men det är det enda undantaget. Över sikt så finns det ingen anledning att minska på kolhydraterna. Nästa bild, tack. Så ett par ord om postprandiellt blodglukos då som patienterna ju ser och mäter och så. Och då hänvisar jag återigen till Rickard att det är ju väldigt många saker som påverkar ett glykemiskt index, alltså hur snabbt blodsockret ökar. Men om man generaliserar gruppen fullkornsprodukter så har de oftare egenskaper som är förknippade med ett lågglykemiskt index. Och här har jag bara gett några exempel. Att de innehåller mer protein, mer lösliga fiber, har en större partikelstorlek och mer intakt botanisk struktur. Och så förutom sina allmänt hälsobringande egenskaper så ger fullkornsprodukter oftare ett långsamt och skonsammare blodsocker. Jag har publicerat ett par studier på senare tid som är jätteintressant att fördjupa sig i nu 2021. Jag har bara en av tidsskäl där jag vill poängtera betydelsen av utmalningsgraden som de här studierna fokuserar på. Det vill säga att ju grövre kornen är, ju mer långsamt blodsocker kan man förvänta sig. Och faktiskt också tillagning ifall det är så att man kan välja mellan att äta nativa eller råa
havregryn till exempel jämfört med tillagade, så bidrar det också till att man får ett långsammare blodsockersvar. Så det finns, man kan skruva lite grann på tips och råd till patienterna för att vinkla in dem mot bättre val om det är någonting som de upplever ger för snabbt blodsocker. Och viktigt är givetvis att boosta patienterna med praktiska exempel så de vet vad de ska plocka upp i affären när de handlar. Den här illustrationen har jag fått av Inga-Lena Andersson på Karolinska, som är en illustration av 35 gram fiber utan att för den skulle vara mycket kolhydrater. Och här har vi 3 portioner fullkorn denna dag. Vi har 3 portioner frukt och bär. Vi har ett par portioner grönsaker och så lite potatis och valnötter till det. Så med denna sista praktiska fina illustration så vill jag bara visa min huvudsakliga takeaway som jag hoppas ger er inspiration så att ni kan inspirera era patienter i sin tur. Och det är ju då den nya slutsatsen att människor med diabetes som ökar sitt intag av kostfiber från 20-35 gram om dagen har 35% minskad risk för förtida död, får bättre HbA1c och andra kardiovaskulära riskfaktorer och minskad vikt. Det var det från mig. Tack så mycket för att ni har lyssnat. Tack, Mette.